imorgon. Innan vi beger oss till Skansen för att ringa in år 2002 så ska vi backa i tiden till 1939 då Stalin hade Sovjet i ett järngrepp och Greta Garbo var filmstjärna i Hollywood. Men i komedier var hon fortfarande ett oprövat kort tills hon fick rollen som Ninotchka. En film som lanserades med orden Garbo skrattar. Jag skulle så gärna vilja göra någonting som förändrar världen. Skumgummi och varmkorv. En kopp med bröd, ingenting kvar tack. Längtan och hopp. Det blir sex i natt, det är sånt jag känner på mig. Jag trodde aldrig att jag skulle bli kär i någon som du. Men det är jag och det är häftigt. Kunde bli ett vackert. Sårskorpor, en pjäs som livets oväntade vändningar. 13 dagen, 21:15. Ett vackert par. I tvåan. Nu hör ni er inte långt kvar. Det har blivit dags att lämna över till Skansen för att ringa in det nya året. Midvinterkören sjunger för fullt här, ser jag. Jan Malmsjö står beredd och ni har väl fyllt på glasen, hoppas jag. Vi ses nästa år.